Ja, här är ett litet ljudkort som levereras komplett med mjukvara. Man har mikrofoningång, line-ingång, utgång där och USB där. Och det är bara plug and play. Mjukvaran finns med inuti det hela. 1,4 meters USB-kabel. Du kan muta inspelningen. Du kan muta uppspelningen med power. Och där är antagligen volymreglagen, om det står hela rätt. Och här ser vi vad du kan använda både till Windows och Vista. Så där är det som behövs för att använda den. Och här är den texten. Vad man gör. Så det ingår Catwalk Music Creator Lite Edition. Software, mjukvara för Windows. Och den är helt, den drivs helt av USB-signalen. Så det är bara plug play, bara tuta och köra. Så enkelt är det. Och det är en liten mini-tele ingång där. Och det är volymkontrollerna, precis som jag sa. Så reglerar jag volymen med de två. Där. Så det är ett jävligt coolt litet ljudkort. Som drivs helt från USB-signalen och är bara plug and play. Och den är från England. Och modellbeteckningen är 173.612. Så 173.612 och finns på www.billebro.se. Levereras i en snygg sån här blisterpack.